Välkommen till kanalen. Tjena. Hej, hej. Vem är du? Fredrik heter jag. Är du gammal bekant med mig ju? Ja, det är jag. Sen ett extra antal år tillbaka. Ja, det är väl en 10 år tillbaka ungefär. Ja. Där någonstans. Ja, det kan ju stämma. Och du har fortfarande samma bil som sist också. Ja, det har jag. Vilket är ganska kul. Ja. Så berätta lite, vem är du? Fredrik heter jag, 35 år, bor i Klippan. Och kör en Nissan S13 från 91. Jag har haft den sedan 07 och ja, jag har funderat på att sälja många gånger, men det har aldrig blivit så. Då har du haft den i 14 år alltså? Jag har haft den i 14 år, ja. Det är rätt imponerande. Ja, det är inte många som har kvar sin första bil så länge. Nej, de flesta, de går ju oftast från en S13 till, ja, typ en Skyline R32 eller något sånt. De gör ju det. Och från början tänkte jag att jag skulle köpa den, det blev mer som en slump. För jag hade tänkt att köpa en Super MK3 innan, från början. Men nej, så hittade jag ingen som var tillräckligt bra som jag kände, så blev denna. Så hittade jag ett bra pris, så ringde, så hämtade jag den efter. Hur mycket gav du för den där för 14 år sedan? Jag gav 47,5 för den. Men ändå ett ganska bra pris. Ja, faktiskt. Det tycker jag. Det var lagom med peng för börsen, så ja, sen har man ju lagt ner ett antal timmar och antal pengar på den, så att säga. Ja, alltså vad har du gjort med? Jag ser ju att färgen är ju inte original i alla fall. Den är inte original. Det är en Ford Askren. Ultimate Green heter den. Och så har jag svart huv, pianolack. Och sen har vi andra fälgar. Drag wheels, 17-tummare. Med Captura-däck. Helt nya för år. Och sen har vi även LED-blinkers. Inte original heller. Så har jag spikes. Ventilhattar. Och sen, ja. Sen har jag ju annan vinge. Jag har en driftingvinge istället för original. Ja, den originalvingen är ju jävligt tam. Alltså, jag tycker personligen tycker tråkig. Den är jävligt ful den faktiskt. Ja, den är lite tråkig, så därför bytte jag till den här istället. Den kom till, den köpte jag för... Ja, när köpte den? Förra året tror jag köpte den. Sen lackade jag i samma lack som taket. Och sen har jag andra baklampor. Euroclear baklampor istället för original. Ett out-air-kit, bakhjul, sidokjular och sen har jag även JMS-front som inte är helt original. Nej, det är replika på Nismo-fronten, ja, eller hur? Precis. Det är replika på den och sen har jag vita blinkers fram och så har jag oljekyl, större intercooler. Vi kan öppna så kan vi se lite bättre. Ja, men gör det. Så här är ju inte original här under heller, om man säger så. Vad exakt är gjort här under huven då? Det är bytat motor. Och så är det större turbo från en S14, T28. Och så är det torque-kylare, större racing-kylare. Så klarar det till höga temperaturer. Och sen har jag även en större intercooler, en 600x300. För att få bättre flöde. Så... Och sportluftfilter då också förstås. Så hur många hästar har du i denna nu då? Jag skulle säga runt... 260-270 där någonstans, ungefär, jag vet inte exakt, men där någonstans tror jag skulle ligga. Jag har inte bänkat den, men den ligger nog runt där någonstans. Ja, den var ganska trevlig åker, ja, kan jag säga. Ja, den är pigg och den är lättad rätt så mycket, alltså, i och med att det inte är en massa originalgrejer i den. Så den känns faktiskt riktigt bra att köra nu. Och om du skulle säga, har du någon dålig grej? Vad är det sämsta med din bil? Kan det vara bränsleförbrukningen? Det är bränsleförbrukningen det, så sen är det ju cutback-systemet som rasslar lite när man kör. Men det är på väg nytt hem, så det kommer att bytas inom kort också. Och vad är det bästa då med bilen då? Det bästa, det är svårt att säga. Det bästa är väl att jag har haft den så pass länge så jag har lärt känna bilen genom åren. Och ja, lite så. Sen är det väl, ja, det är en häftig bil helt enkelt. Den är lätt att bygga på. Det är lätt att komma på nya idéer. Ja, jag älskar ju själv S-chassi ganska, ja, mycket. Jo, så ja, precis. Att, nej, så jag förstår det helt och hållet där. Det är lite där som det ligger. Sen har ju alltid Nissan varit... ja, du har alltid legat lite varmt om hjärtat. Så då, det blev Nissan till sist ändå. Det tog lite tid, men det blev det ändå. Så har du några framtidsplaner? Du sa ju det att du hade ett AGA-system, ja, på väg hem, men ja, har du något annat du har tänkt göra med den? Du har ju ändå haft den så pass länge liksom. Ja, alltså det kommer ju nya grejer i tiden, men det så kommer det underglow till vintern.
och så att det blir lite mer, för det är inne nu igen ju att man ska ha lite underglow, så det är ju, man lyser upp lite. Och sen, nej, inte så direkt, inte som jag tänkt så. Det blev väl att byta lite bränsleslangar och lite sånt, kanske en ny sopapump om det skulle vara så, men annars inget nytt så. Du har ju haft din bil så otroligt länge, har vi konstaterat nu. Ja, det har jag. Har du något tips till folk som letar efter S-chassibilar eller då specifikt S13 i det här fallet? Har du något tips och råd till dem? Kolla balkar, rost, för då är det, går väldigt lätt rost i balkarna. Och även om det är originalving, kolla där under om man kan se någonting, vill säga. Så att, för där samlas väldigt mycket rost. Och även i dörrsidor och balkarna som ligger vid sidan om. Så där, kolla mycket där och sen kolla även styrleder och sånt. För det, folk kör ju mycket med drifting och street racing och liknande, så det slits väldigt lätt. Spindelleder och allting sånt. Så det hade jag nästan kunnat rekommendera att kolla. Och sen kolla motor också, så att allting går och inga läckage. Och få kvitto på allting som är gjort med bilen och så man vet att allting går rätt till. Så att det är utfört av ett proffs, så att säga. Så, har du någon drömbil då? För, eller är detta din drömbil då? Eller vad är grejen som du har haft den så alltså, länge? Om du får välja en liksom. Jag har haft en Super MK4 som drömbil länge. Ja. Men de kostar alldeles för mycket. Så det har blivit att jag har valt den här. Och kört på sommar och vårar och sådär. Och någon fin höstdag lite då. Men annars så står den ju gott i garaget under vintern och så. Så det, ja, men en Super MK4 har ju inte varit fel. Nej, det jag klandrar inte alls för det liksom. Men du har haft den i 14 år, som sagt. Hur långt har den gått på de här? Den har gått, den förra motorn som jag hade från början av 2017, den har gått 28 000 mil. Åh jävlar, ja, det är rätt långt. Alltså. Och den jag har nu, vad var det nu, jag tror den har gått 25 eller 26 000 när jag byttat till den. Oj, ja. Och sen har den ju stått i garage så har den inte varit körd så mycket. Så den är väldigt välbehållen. Det är ingen buskörning. Nej. Och de har mest varit lugna körningar. Och sen har det stått mycket på utställningar. Vallöka, 3 år har på Show and Shine. För inte vunnit några priser, men bara förstå där, det är en stor grej för mig liksom. Amatörbyggare som man är, så är det en stor grej att förstå där. Sen har jag även stått i SS-ställningsmonter ett år också. Är du på PL med då? Nej, på Vallöka också. På Vallöka? Ja. Så ja, det tycker jag är väldigt roligt att de har valt ut just min bil och får stå där. Det är lite kul cool, faktiskt. Ja, det betyder ju då väldigt mycket att man får stå där liksom. Gött. Har du några sista ord du vill säga till dem som tittar? Vi säger de kanske bara ska börja bygga bil eller något sånt. Har du några tips och råd till dem då? Nej, någonting alltså, de ska tänka på eller så? Ja, fråga andra som bygger liksom, fråga om råd, hur gör jag där och så. Det är väldigt viktigt. Man ska vara liksom, man ska ha kompisar liksom, man ska inte hålla på och nej, så kan du inte göra, det är mina grejer liksom. Så nej, ta del av varandras grejer liksom och kanske förbättra det eller så berätta, ja men så här gjorde jag och så gjorde den och ja, lite så. Så det är väldigt viktigt att man håller ihop. Vi ändå har ju samma intresse allihopa ju, så. Precis, jag håller helt och hållet med dig där faktiskt. Så det är viktigt att man håller ihop liksom. Har du några sista ord du vill säga till de som tittar på detta då? Nej, jag är ganska nöjd där. Det är i sådana fall om vi gör en shoutout till Levan skulle jag göra. Han har hjälpt mig väldigt mycket också. Med mycket idéer och sådär. Så det är en shoutout till honom skulle jag vilja ge. Det fixar vi det. Yeah. Kanske ska jag åka och besöka han också någon dag. Kanske det här. Tycker vi ska göra. Det tycker faktiskt. Vi ska göra. Och kolla hans byggen som han har i garaget där hemma. Ja, han har ju väldigt många där hemma. Han har väldigt många projekt, ja. Så det är lite av han jag har fått intresset också i Nissan. Ja, han är ju en god vän till oss båda också. Yeah. Så att, jag absolut att vi borde åka och hälsa på han också. Ja, det tycker jag. Det tycker jag absolut vi ska göra. Så gör vi en liten review där också. Tycker jag låter jättebra. Yeah. Men du, Fredrik, tack så mycket för din tid och tack sånt. Tack själv, tack för att du fick vara med. Så får du ha en fortsatt trevlig dag. Ja, yeah, detsamma. Ha det gott. Hej. So, what did you all think about this video? Don't forget to comment, like the video. And if you're new to the channel, don't forget to subscribe. And also hit the notification bell.
And I see you next Sunday. And don't forget to watch the other videos that are coming. And take care. Know that they fly, know that they ride or die.